Det här är verkligen helt insane. Förr eller senare blir det här problemområdet. Hey, how you doing? The rebellion is continuing in a strong and orderly fashion. People left and right are complaining about the ugliness of this once great city of ours. Today, we're diving into the architecture of Zolna. All thanks to a little tip from a friend of ours, who goes by the name of Daniel Kahn 4444. Let's take a stroll through the concrete jungle and see what's make this architecture stand out, or stick out like a sore thumb. Så jag står här med Mikael Diamant igen. Tack för senast. Verkligen, tack för senast här. Läget Bara bra här. Vad bra du är sist här. Ja, det alltså väldigt bra gensvar här. Så vi ska ju fortsätta det här liksom och visa både fint och fult tycker jag. Så att det, Vi är i Solna. Solna är ju tyvärr en helt vanskapt kommun. Det är en av Sveriges fulaste kommuner. Det är gräsligt mycket modernism här, både ny modernism och gammal modernism. Men det finns små fläckar av skönhet och vi befinner oss här nu i gamla Råsunda. Och så har vi Filmstaden här, SFs gamla studio som har funnits här och man har byggt lite bostäder. SF byggde området 1919. Och sen kommer vi väl gå ner här då för Råsundavägen tror jag det är. Jag är väl tyvärr inte expert på gatorna i Solna, jag har inte bott i Solna tyvärr. Och sen så kommer vi till nya Renastaden där i slutet på den här lilla turen. Men nu kan vi börja med att bara gå in här och se vilken trevlig miljö man kan skapa om man vill. Alla gamla byggnader här är SF som har uppfört. Och sen du ser de här husen där. Det är liksom det man byggt på slutet av 90-talet på 2000-talet. Ja. Och det är inte så dåligt, det är helt okej måste jag säga. Eftersom det är byggt i slutet av 90-talet, början av 2000-talet. Det hade liksom bostadsöverskott i Sverige. Så var man ju tvungen att bygga vackert. Så byggbolagen lät inte arkitekterna göra som de ville. Utan de sa liksom, bygg 20-tals pastischer. Det var det de sa till dem, alltså ordagrant här. Och då var arkitekterna tvungna att göra det. Så att det finns inga kulturvärden något i de där byggnaderna. Men de smälter in, alltså de stör inte kompositionen. Om man ska göra ett minimum, alltså inga ansträngningar, inga kulturella uttryck, ingen ornamentik, ingenting. Då är det här rätt bra måste jag säga. Jag pratar mycket om det, jag kommer repetera mig nästan varje gång att man ändå följt vissa klassiska principer om hur man delar in fasad. Och du ser ju där du har en sockelmarkör åtminstone liksom på de här, tydlig takvåning, alltså förstår du, det är hela tiden markerat. Du har de här delsymmetrierna och symmetripar på fasaderna. Det är långt ifrån perfekt, det är inte helt klassiskt, men det här är liksom bland det bästa som byggts i Sverige på efterkrigstiden. Och det säger du väl tyvärr ganska mycket om situationen i det här landet. Det här är en gammal studioanläggning. Och se så vacker den är. Ja. Och så jämför du den med liksom bostäder som det här är också var byggt liksom för en övre medelklass. Men förhållandevis bra ändå. Det fanns lite mer ambitioner i slutet av 90-talet, början av 2000-talet. Inte för att arkitekterna var bättre utan för att byggbolagen i en tid liksom när det är bostadsöverskott för att kunna sälja. Då tar man det man vet folk vill ha. Ja. Då skiter man i nyskapande och allt sånt där. Då blir det klassisk arkitektur. Men om du jämför det här med Hagastaden där vi var, liksom, där är ju 100 gånger trevligare. Ja, jag säger liksom inte att det här är något fantastiskt. Det är inte bra, men det är inte nödvändigtvis dåligt. Det är väl lite småtråkigt. Utan att kunna det så har man försökt lite grann. Men det är ju det här som är ett av de problemen vi har. Att vi har så få utbildade klassiska arkitekter som man har utrotat ett skrå mer eller mindre. Det finns ungefär 4 klassiska arkitekter i Sverige. 4 stycken? 4 stycken. Vilka och det är en kår på kanske 14 000 personer så finns det 4 stycken. Och de ska förse ett helt land med klassisk arkitektur. Det är helt omöjligt. Ja. Liksom. Det är ingen som klarar den arbetsbördan. Hela grejen, det arkitektur gör är att sätta en pistol mot huvudet mot dem så att de måste prata. Men annars så är ju deras strategi alltid totalt tystnad. För övrigt så mejlade ju vi arkitekterna bakom Hagastan. Ja, den där fina byggnaden där vi var inne på innergården. Eller? Ja, och vi tänkte att de kanske skulle vilja försvara sig själva lite och få möjligheter. Liksom. Men de svarade aldrig på mejlet. Det kommer de aldrig göra. Ingen av de där arkitektbyråerna vill försvara. De vill bara prata med varandra och de vill dunka varandra i ryggen. Om man tittar på deras hemsida så glänser de med att den här dystopin som vi filmade då, att den var nominerad till årets Stockholmsbyggnad 2019. Och då är man ändå lite stolt över den. Ja. Varför vill man då inte komma och ta den till försvar? Så det är en av många märkligheter. Jo, verkligen. Ja. Man har använt tegel här, det är väl någon förmildrande omständighet. Det här är ändå ett bättre miljonprogram än i Solna. Men nu ska vi som sagt ner här till Råsunda så att vi går igenom här. Att göra rätt är väldigt svårt tyvärr för dagens arkitekter. Det har varit väldigt lätt att göra rätt i 1000 år nu.
Men sen plötsligt här så blir det väldigt svårt att göra rätt. Av ideologiska skäl. Inga andra skäl än ideologiska skäl. För just den här besattheten vid att man ska vara nyskapande. Alltså, du ska, både som människa och när du skapar någonting, så din ambition ska ju inte vara att vara originell. Din ambition ska vara att du gör någonting bra. Ja. Och i och med att du gör det bra och du är begåvad så blir det originellt. Alltså förstår du, det är en biprodukt. Det är ingenting som du är något självändamål att du ska vara liksom originell eller någonting. Men här så sätter man den egenskapen som den viktigaste. Så att folk bryr sig inte vad de gör så länge det är annorlunda. Säg att du ska skapa musik. Eller du ska komponera någonting för gitarr. Då måste du först behärska hur man spelar gitarr. Sen kan du komponera något för gitarr. Och så är det med arkitektur också. Först lär du grunderna hur du ska gestalta, det vill säga det är den klassiska traditionen. Sen kan du skapa någonting utifrån den. Här så för modernister är det så att de har inte lärt sig att spela gitarr, men de förväntas att komponera ett gitarrstycke. Det är Råsundavägen, eller hur? Ja, det står Råsundavägen på den. Ja, men bra. Jag är inte expert på Solna som sagt. Så att det... Nej, vem är det? Nej, Nu står vi här vid gamla Råsundavägen. Och man får lite Vasastan-känsla. Ja. Någonting har funkat här, någonting har blivit rätt. Det här är ju en bred huvudgata som ni ser. Breda huvudgator brukar ju sällan vara de mest trevliga gatorna. Men så länge det liksom är bra inramat, bra sidgator och human arkitektur så funkar det ju ändå. Vi kan ju gå ner här längs gamla Råsundagatan, liksom bara känna liksom hur det känns att gå liksom i en lite mer klassisk miljö. Nu är det ju en blandning av byggnader. Du har en del äldre byggnader från 10- och 20-tal. Och där skulle jag väl gissa på 30-40-tal här, de här längan. Den här kan till och med vara 50-tal. Men ändå liksom, du håller en skala, du håller en rytm. Och du kan jämföra den här breda gatan med de breda gatorna vi såg i Hagastan. Alltså vad levande den här är. Det fanns mer av det här i Solna, men man rev enormt mycket. På 1880-talet uppstod nybyggarsamhällen. I Solna socken bildades Hagalund. Välkänt för många genom konstnären Olle Olssons dukar. Hus och kåkar i de mest skilda byggnadsstilar växte fram. Ofta hade man en egen täppa att odla frukt och grönsaker i. Så fick Solna då sitt efterlängtade stadshus. I centrum av centrum. Det nya Solnas stadskärna. Man känner att man har uträttat något väsentligt när man hjälps åt att resa en 16 våningar hög byggnad. Mot eftermiddagen höll landshövdingen Erik Westerlind tal till Solnaborna, där han hoppades att det nya Solna centrum skulle bli till glädje inte bara för Solnaborna själva utan för hela Storstockholm. Ett flerårigt byggnadsprojekt var lyckligen till ända. Gamla synder är historien, utan det är nya synder som liksom vi ska angripa här. Men det vi ser liksom återigen, varför gillar vi de här husen? Ja, man kan säga sådana här enkla saker. Ja, de är färggranna och fina, och det är de ju. Men det är att du har hela tiden den här klassiska fasadindelningen som går igen. Hela grejen med det klassiska är att du har både variation och harmoni i samma fasad. Det är det som är liksom det geniala. Och det är egentligen bara det den klassiska arkitekturområdet vill ha tillbaka. Inte någon stil, utan bara liksom hur grundkunskapen, hur du ska gestalta en fasad. Så nu kan vi fortsätta neråt här. Väldigt pampigt, väldigt trevligt. I en framtid så kan man, som sagt, man ska inte förbjuda biltrafik, men man kan försöka på att reducera lite. Det handlar liksom inte om att förbjuda bil, det handlar om att ändra liksom andelarna, proportionerna liksom på hur många som åker bil, hur många som cyklar, hur många som liksom åker de olika liksom transportsätten. Men trots det, jämför den här gatan med samma gata i Hagastan liksom. Jo. Här är liv, här är människor, här händer det någonting och här är liksom en vacker bakgrund till livet bara. Ja. Titta liksom hur människor går. De går mycket långsammare här. De spatserar här. De spatserar här, precis. Väldigt pampig. Nästan lite för stor skulle jag vilja säga. Ja. Och ni har fortfarande inte sett något hörn där människor vill urinera. För i sådana här miljöer så liksom, det är bara nice här. När man njuter av allt det här så tänker jag, men då, om du vore politiker, men gud, det här älskar ju människor. Det här är det mest populära området i Solna. Vi måste ju bygga vidare på det här konceptet. Men så begåvade var inte Solnas politiker tyvärr. När de fick chansen, de har sett vilka områden i Solna som hela tiden är på dekis, som tappade befolkning. Och så ser de vilket område i Solna som stod sig år efter år, som människor älskar. Alltså ni ser ju hur trevligt det är här. Ja, det är mysigt. Ja, och då bestämde de sig för att bygga Arenastaden. Vi hade ju så här liten rolig frågeställning när vi var i vad heter det, Röda bergen. Så här, skulle du kunna sola här?
i den här trevliga miljön, här är ju tillräckligt privat här skulle man kunna sola. Ja, Definitivt här. När det gäller stil, eftersom alla älskar att anklaga arkitekturrådet för att vara gammalmodiga, det handlar inte om att vi ska ha ett evigt 1800-tal. Nej. Det handlar inte om det. Det handlar bara om gestaltningsprinciperna, hur det gestaltar en fasad. Sen så skapar vi ju egna stilelement och sånt där för vår tid. Alltså hur vi smyckar fasaden, hur vi uttrycker liksom vad vi vill uttrycka för vår tid. Utan bara själva grundgestaltningen. Det vill vi ha lika. Och sen självklart ska man ju ha liksom lite referenser till baktiden. Alltså världen uppfanns ju inte igår. Vi refererar ju till det land vi bor i, den kultur vi verkar i. Och sen så blickar vi framåt liksom på samma gång. Och så ny ornamentik. Det behöver kanske inte vara änglar eller keruber eller något sånt där på fasader. Det kan vara, jag vet inte, mamma med mobiltelefon. Alltså det finns allt. Och grejen är att saker man har redan gjort. Alltså på 30-talet när liksom flygplan och sånt där kom till så började man ju smycka liksom, särskilt art deco, så smyckar man ju byggnader med liksom flygplan, bilar, lokomotiv, hastighet, maskiner, allt möjligt här. Det som var spännande på den tiden. Så vi fortsätter bara på det mönstret, men att vi smyckar våra byggnader. Att allt inte bara är kalt och sterilt. Så en klassisk fasadindelning och en tydlig liksom uppdelning av fasaden, där är det liksom, då kommer det bli bra hur du än gör. Och sen så smyckar vi det för vår tid. Och då finns det också utrymme för kreativitet. För nu finns det ingen utrymme för kreativitet. Alltså om du inte får smycka byggnaderna som man inte får om man är modernist, vad kan du uttrycka det kreativa? Jo, du tar en dator och så räknar ut och så nu har jag gjort en jättekonstig form på den här. Och det får stå för någon form av kreativitet. Liksom. Det är bara korkat liksom, rakt igenom. Så här skulle Solna kunna se ut. Men Solnas politiker ville annat. Så nu ska vi gå och se vad Solnas politiker vill ha. Ja. Om de har lärt sig av 60-talets misstag. Spännande. Ja, och svaret på den frågan är ju nej. Men nu vi ska ta och titta här och se vad de har gjort här. Så nu står vi här på utkanten av den här monstrositeten, den här fruktansvärda bebyggelsen i Solna. Arenastaden, det här är en föregångare till Hagastaden. Den blev färdig några år tidigare. Du ser ju redan, det finns lite likheter där med Hagastaden. Alltså det är hårt, sterilt, kallt och grått. Och sen så kan vi gå in där och se de nya bostäderna. Och de har ju självklart byggt sådana här punkthus med så här, jag vet inte om det är 20-25 våningar höga eller någonting. Och det här är ju till trots att varenda vetenskaplig studie på området säger liksom att människor mår inte bra av att bo i höghus. Men nu går vi väl närmare här så ni kan se hur hemskt det här är, för det är riktigt gräsligt det här. Och du har liksom en maximal röra också på fasaden. Alltså förstår du, nu har man kanske fönstren likadana. Då har du istället gjort, vad ska man säga, du har ramat in fönstren här så att det är bara liksom kakofoni. Din hjärna kan inte läsa av den här fasaden, du kan inte få någon ordning på den. Den enda röra, skalan är alldeles för hög, det är alldeles för hög byggnad. Och sen ser den här byggnaden också, det ser ut som det är olika fönsterstorlekar på samma husrad. Och det är ju medvetet. Så om ni tittar där så har ni de två fönstren där i mitten. De är ju mindre än till exempel fönstren som är bredvid dem på samma radda. Och är någonting som vi märker redan härifrån på håll är att till skillnad från Råsunda, det är inte en jävla människa ute här. Det är inte en enda människa liksom i hela det här området. Folk jobbar här och folk kommer luncha här liksom när de har jobb. Men annars så är inte det här liksom, det här är en rent sagt anskrämlig miljö. Och det har Solnas politiker liksom godkänt. Här kan vi gå in då. Jaha, nu börjar vi närma oss Bostadsområdet. Ja, bostadsområdet. Ja. Du ser ju vilka liv och rörelser det är i den här arenastaden. Det är precis som Hagastaden. Dött. Och vi kan inte skylla på vädret. Du såg ju själv hur det såg ut i gamla Råsunda. Det har inget med väder att göra. Det är hur du gestaltar omgivningen, gestaltar miljön, gestaltar fasader och skala. Allt är så jädra stort här. Så det är liksom en omänsklig skala som vi människor inte gillar. Därför att det får oss att känna oss små. Det här är lite underligt, eller? Vad fan är det här liksom? Bara en vägg Runner. där det går massa streck. Typ. Nej, men alltså nu tittar vi, nu börjar vi närma oss till de fina bostäderna här i arenastaden här. Och jag vet inte hur många våningar är det här? Är det här framtiden vi vill ha? Det anser i alla fall Solnas politiker liksom. De hade liksom Råsunda som en förebild, eller de skulle kunna ha haft det som en förebild. Men de valde att bygga på samma skit liksom som inte har fungerat någon gång. Någonstans i Sverige, ingenstans i världen och ingenstans i Solna. Så byggde de ju här. Och resultatet talar för sig själv. Helt dött. Det här är en död miljö. Och det enda som drar, det är en jättestor shoppingmall. Men det känns ju väldigt, väldigt gammalmodigt om man nu ska använda så. Att man bygger liksom, att man försöker fokusera en helt ny stadsdel på ett köpcentrum. Det är inte så man bygger stad direkt liksom. Det är inte människovärdigt. Det är liksom förvaring av människor
förvarar dem liksom så här som sillburkar, så bor de där uppe och sen så går de och konsumerar. Det är liksom verkligen reducering liksom av vad det är att vara människa. Och jag kan slita på ordet dystopi, men det är det enda liksom man skapar. För att man har liksom inga verktyg för att skapa något annat, man har inga visioner för att skapa något annat. Och politikerna blir så hårt hunsade också att de har lärt sig att de inte får tycka till någonting om arkitektur. Men lite modiga tycker man, nu har ändå arkitekturrådet funnits i 10 år, så lite modiga tycker man att de borde vara vid det här laget. Och liksom säga nej till sånt här. För det här är liksom en fruktansvärd miljö. Och innan vi avslutar här liksom i Arenastaden så vill jag verkligen att vi tittar på de här 20-våningshusen. Absolut. Ja, så att vi går liksom bara runt hörnet där. Jag tänker på sådana här kinesiska 40-våningshus och såna här grejer. Det är ingen bra boendemiljö det här. Det här är bara sardinpackning liksom så här. Ska vi ta oss lite närmare? Ja, vi går lite närmare så kan vi liksom se skiten. För det är verkligen så här, vem fasken vill bo i det här? Och du vet, alla klagar på DDR och såna här grejer. Vi är ju inte ett dugg bättre. Nej. Ha, ha, ha. Det är så roligt att skratta åt öststaterna och deras fula Sovjetområden. Och så tittar man liksom på det här. Alltså, vi är ju inte ett dugg bättre. Och det här är ju byggt liksom de senaste 5 åren i Sverige. Alltså varför bygger vi det här? Varför tillåter någon att vi bygger det här? Vad är koncepten om man nu ska bygga stad? Varför bygger man en stor shoppinggalleria och sen några punkthus runt omkring? Det har inte varit modernt nu på 50 år och ändå så gör man det. Det här är verkligen helt insane. Det här skulle kunna vara Hongkong eller någonting. Ja. Och så markbrist har vi inte i Sverige. Förr eller senare blir det här problemområde. Det här kommer ju aldrig vara ett statusområde i Solna, det kan jag ju lova dig. Utan du har byggt också, återigen precis som Hagastaden, har du byggt en framtida slum här. Och du kan ju tänka dig vilken slum. Det här området kommer vara riktigt läskigt att gå i om 20 år här. Jag vill inte bara säga liksom massa sarkasm. Jag vill ju verkligen att det ska bli bättre. Men det kommer inte att bli bättre förrän fler människor vågar säga nej. Det räcker med slaktivism. Gilla, dela, lajka. All det här vansinnet liksom så här. Det är ett val. Det är ingen naturlag. Det är ingen som säger att det måste vara så här. Nej. Politikerna är lite rädda av sig att de ska ha åsikter om arkitektur. För att man är ju listad med Hitler då om man har åsikter om arkitektur. Men de måste faktiskt börja våga, för de har ett demokratiskt mandat att säga nej. Vanliga människor ska kräva, när det sker en sån här gestaltningsplan, ett område, hälften av alternativen till hur det nya området ska gestaltas ska vara modernistiska, låt alla modernister komma med sina konstiga hus, och hälften ska vara klassiska. Då kan man liksom svart på vitt där välja. Vill vi ha mer av det eller vill vi ha mer av det? Så gå in på Arkitekturupproret på sociala medier och engagera er i det. Och tack för att ni kollade på vår video.